hatfulla kärlek, kärleksfulla hat. Ja, men så är du inte ha med mat, va? Finns det ingen annanstans där jag kan få bo, va? Det är någonstans med andra döva. Eller den här. Romeo och Julia. Men har du allvar? Det är den vackraste kärlekshistoria som någonsin har skrivits. Hur kom du hit? Och varför? Säg mig det. Vår mur är hög och svår att kliva över. Ja, utan hennes gunst som har min kärlek. Ja, jag är glad i alla fall att det finns någon att teckna med här. Vad läser du för något? Shakespeare? Jo, mamma, se på mig. Om det är så, om du har en demenssjukdom, även om det är på ett tidigt stadium, då får du inte gifta dig. Öppna ej sin famn för guld som helgon kan förföra.